Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Let's Play Super Mario 64. Det är dags för sista stjärnan i Rainbow Ride, vår sista åktur över regnbågens alla färger. Vi bara följer med i färgdansen och snurr och kommer ut i både blå, rosa eller nej, violett och röd och allting så att Mario blir helt oigenkännlig. Men det är inte dags för Tricky Triangles. Förhoppningsvis så blir det inte här lurigt, för det är inte 1 april. Somewhere over the rainbow. Som får mig att tänka lite grann på Salad Fingers. Om ni har sett det på någon... kommer inte ihåg vilken hemsida det var, men... han går i alla fall typ och runt och nynnar på den här låten. Och han ser liksom creepy ut också, så går han runt och sjunger den här låten. Som jag inte riktigt vet vem som har skrivit den nu, men han sjunger den i alla fall på ett speciellt sätt som är... ja, jag vet inte riktigt, men det låter lite så här olycksbådande och det där hade kunnat bli så här olycksbådande om jag hade ramlat ner i början av det här avsnittet. Det hade varit total fiasko och jag hade blivit no. Men nu så kommer jag inte ha samma press på mig, samma tidspress när jag ska hoppa upp här. Och press betyder ju också att trycka. Så det kommer inte vara någon som trycker på mig när jag ska hoppa upp här och säga wo, ha, hi och hör hur mycket jag vill och har humör för. Känn ingen press, för det är inte bra att vara alltför stressad när man ska hoppa upp här. Och av någon anledning kan Mario ibland hoppa utanför ramen, vilket inte är bra, för man hoppar ju in i tavlor för att plocka stjärnor i det här spelet. Eller i hål om man så vill. Men det är inte nämligen var som helst över regnbågen vi ska. Utan vi ska nämligen prata med den här bomben som jag inte riktigt vet hur han har kommit upp hit. Om han har blåst ner där uppifrån som jag gjorde, fast vinden har liksom sugit in honom in i den här labyrinten. Och han funderar nog lite var han ska någonstans. Eller om han ens vet var han ska gå när han bara liksom står på samma ställe här. Men han kommer att öppna en kanon på ett väldigt speciellt ställe. Vi har nämligen varit där förut. Det var där vi var när vi tog stjärnan Cruiser Crossing the Rainbow. Så jag tänker faktiskt, eftersom jag redan har visat det, klippa till skeppet i luften. Så det är inte mycket motstånd den jobbar mot förutom eventuell vind. Den liksom drar ju inte precis sina vingar eller paddlar! Nej, vad gör du? Åh, det där var lite onödigt. Men den får inte så mycket motstånd eftersom det bara är luften paddlar igenom. Det är som att svälja luft. Och in igen i luften med alla dess partiklar och kväve och syre och grejer som vi nu kommer vara i. Ja, hur känns det, luftskeppet, och inte jobba mot något motstånd alls? Det där kommer inte få dig att bygga några muskler om du inte lägger på något motstånd när du tränar med vikter. Fast jag kan, även om jag har svårt för att se hur varför en så här båtköpare eller någon som gillar båtar skulle tycka om en båt som är så här biff som liksom stönar på de sista repetitionerna. Så att man knappt orkar liksom lyfta det sista, det är så... Åh! Det är typ ungefär så det låter när man verkligen satsar seriöst och man vill ha ut det där lilla sista. Man bryr sig inte om man får eventuella konstiga blickar eller så. Man ska bara köra igenom den där sista repetitionen. Men den här öppningen i kanonen, öppning som i och för sig kan misstolkas eftersom det är en hålöppning, ska vi utforska i den bakre delen. Som kan vara lite tufft första gången, men vi gör en lite snygg dykning ner i kanonen. Och framsidan kanske kan vara lite mildare också om man ser det så, där borta. Men nu kör vi baksidan, det blir lite tuffare. Och så ska vi skjuta oss igenom den här ringen som om vi ska gifta oss. Vi aktar oss för Lackitun och hamnar rakt på stången. Det är tur att den inte hal, för annars hade någon smort in den med tvål. Men bara ha sönder blocket. Akta dig för den där fienden, för han kommer vilja att du ska ta dig ett bad i det stora vita blå månhavet. Men bara hoppa upp på stjärnan. Försök inte att kasta ner honom om du nu inte tar 100 mynt eller någonting. För då kan man få ganska mycket pengar av det. Men sen hur man tar sig därifrån och eventuellt letar efter mer pengar förblir ett mysterium. I en liten blomma. Vi går och plockar blommor uppe här på ängen. Högt uppe bland molnen. Som man kan ramla igenom och bada i om man ser det som ett månhav. Men de här trappstegen är lite högre till skillnad från de
som vi sprang upp för när vi kom in i det här rummet. Meg, med klockan. Tick-tock, det är på ett träd. Det är klicka på bord. Klicka-tick-tock, tock-tock-tock. Klick-tock-tock-klar-tack. Så Mario har lite korta ben här, så jag tror att det är lite... Det blir rätt jobbigt att hoppa upp för de här trapporna då. Men allt är lite bra med extra träning. Folk som klagar på att ungdomarna, eller så här, professorer som klagar på att barn sitter stilla så mycket idag, så är det väl bara bra att Mario får lite träning. Jag vet inte hur mycket dataspel han spelar på fritiden. Men vi kan i alla fall komma in här nu. Jag tror det är 70 stjärnor vi behöver för att öppna den här. Så vi borde egentligen få någon stjärnanimation när vi öppnar dörren här, men det är Bowser på de här tavlorna, så han måste vara i närheten. Han tittar väldigt argt på mig. Den minen får Mario att bli rädd. Och vi vänder ryggen om och kollar inte tillbaka. Och springer upp för trappan, som man faktiskt kan göra redan när man har 70 stjärnor. Om man kommer hit och inte har 70 stjärnor, för jag tror att den här dörren är öppen ändå. Där långt där nere, den förefaller mikroskopisk. Den stora stjärnan kollar på mig. Alla kollar på mig här inne i tavlorna. Men då så kommer den här trappan typ att pågå. Den kommer gå för evigt och det kommer vara en typ melodi. Som symboliserar att den är för evig, den här trappan. Det finns en glitch som man kan fuska sig upp för den här trappan med. Som jag inte vet hur man utför riktigt, men och har aldrig gjort det heller. Men det finns videos på YouTube om man har humör för att göra det. Men nu fokuserar vi på den stora uppgiften här. En stor tavla med Bowser. Det är inte Bowser som går över i Peach. Nu är det allvar. Vi möter Bowser, som han sa, uppe på toppen av tornet. Och vi är i sista Bowser-banan. Med den så dramatiska musiken som alltid. En blå och lila någonting. Blå, lila och röd. Och lite vitt kanske här och var. Som sätter stämningen för den här miljön. Och det enda riktigt färggranna säger jag samtidigt. Jag var på väg att typ sluta mitt där i meningen, för jag trodde att jag skulle ramla ner. Men det är också nästan den sista gången som vi kommer att plocka upp röda mynt och som lyser upp, som utmärker sig i den här miljön, där det är en mörkröd och olycksbådande färg i bakgrunden. Och Goomba som går omkring i en stengång. De har en väldigt grå syn på livet, och eftersom de är fiender så kanske de inte gillar såna här färgglada små ljuspunkter som får en att känna hopp om att vi kan rädda prinsessan. Här får man dock ta det lite försiktigt, för det är en väldigt smal plattform här, så att man gör myrörelser med kontrollspaken så att Mario inte ramlar ner, och det slutar i ett wow! Angående det där blocket som jag knuffade där förut, knuffade jag faktiskt inte ända fram till kanten, för att om man misslyckas, eller om man tar myntet och sen ramlar ner här uppifrån, där är en liten god genväg förresten man kan ta med Parishjulet. Att det krävs dock lite mer åkattraktioner för att man ska kunna kalla det här för ett nöjesfält. Där får man vara lite snabb, för annars så blir det en rutschkana. Precis som i Lustiga huset, där allting gör lite grann som de vill och kastar runt den. Och lite grann som Alice i Underlandet, eller... Nej, jag vet inte riktigt. Men vi springer i alla fall på Lego! Fast nästan som Lego Star Wars, fast inte riktigt. Jag som inte gillar Star Wars. Men om man knuffar det där blocket som var där nere, lite längre ner. Där nere. Misstolkade! Men om man ramlar ner då, så kan det faktiskt blockera vägen för en. Och det var lite därför som jag inte knuffade det ända fram, för det var det misstaget som jag vet att NCS gjorde. Och hade ganska så svårt för att komma upp. Och jag vill inte göra... Jag vill inte. Jag hittar på nya ord här hela tiden lite grann genom avsnitten. Men det är roligt. Kanske kan komma med i akademins ordlista om jag har tur. Så det vill man inte vara med om, för då blir det ju pomfritt av det. Vi har också lite Mario-referenser här. Målade på, eller typ inskripterade eller någonting i väggen här. Så de vill påminna oss, för att de tror att vi är dumma i huvudet, om vilka fiender som finns med i de tidigare Mario-spelen.
Men det är väl, jag vet inte. Bara för att göra det lite mer levande att det är en stor skapelse, det här underbara spelet. Och det kan plötsligt bli vind också. Det är också någonting att bli påmind om att det är ett, kanske något av ett övernaturligt väsen vi har att göra med. Och det sista myntet kan vara svårt att missa. Jag hade jättesvårt, eller väldigt lätt att missa. Jag hade svårt att hitta det första gången jag spelade det här spelet. Men det ligger av alla ställen under trappan i skuggan. Ligger den och tar det lite lugnt i det här. Jag vet inte om man ska se det som solsken. Men det är ungefär samma röda färg som är när man ser en, när man bevittnar en solnedgång på sommaren. Kan det se ut lite grann som det där röda där borta. Och kommer det bli rött i form av blod när vi tar oss förbi det vindpinade öppna stenfältet. Ett slagfält som är riktigt stenhårt kommer vi kanske att vara med om innan. Jag ska ta och inte glömma stjärnan här först, höll jag faktiskt på att glömma nu. Innan vi utforskar vad som finns i röret. Och vi ska inte röra till det på det stenhårda slagfältet, för då kan det sluta i... Åh, var har vi kommit nu? Det är Bowser som har doppat sig i färgburken. Han vill smeta ner oss också i den här rafflande sista bossstriden. Han kollar på oss med de onda röda ögonen. Det var den röda delen av färgburken som kom in i Bowsers ögon. Och resten ser ut som om det hade kunnat vara, ja, jag vet inte, en blandning av typ ett spektrum eller något. Som man ser regnbågens alla färger av, tror jag, om det kommer in, om man låter solen bryta igenom. Men det här är en hederlig Bowser-strid, som alla andra som vi utkämpat tidigare. Och extremt epic musik. Och väldigt roligt att kasta Bowser på den här, om man kan träffa såklart. Och det trodde jag faktiskt inte att jag skulle göra. Ser du vad han njuter? Han blundar och reser sig upp igen. Men han hinner inte, för jag tar bara tag i honom en gång till. Och det är nu dags att kasta honom på andra bomben. Vi droppar bomben och släpper den stora nyheten. Och bam! Så kommer nu något väldigt speciellt att hända. För Bowser är alltid speciell eftersom han droppar sig i färgburken. Kommer han stå och stampa här och digga till musiken. Var bara försiktig här så att ni inte står precis ungefär där kanten är. För då kommer man att åka med ner om man inte är beredd. Och det är ju inte så skönt att ramla ner i något oändligt. För då vet man inte var man ska komma. Man kan komma till någon sån här olycksbådande himmel. Man kan komma till en blå himmel med ett massa röda mynt och moln. Eller så kan man komma till tillbaka till slottet. Vilket man gör när man kommer ut... när man åker ut med vattenfallet typ i... vad heter det nu? Hazy Maze Cave. När man tar Metal Capen. Ska vi se om jag kan få in den här sista träffen då med Bowser. Vi kommer nog aldrig mer ses igen. Och det kommer nog inte bli något mer seriöst om vi träffas på en date. Men ja, nu så har du sprängt för sista gången, tänkte jag säga. Men det blev det ju inte av där i alla fall. Än på ett tag. De där får man akta sig för när han hoppar sådär. De där vita ringarna. Bowser kanske har en vit och god sida, men den där är inte så god när han bränner mig i rumpan. Som istället för Lava Land så blir det Burnt Butt Land. Han har också en attack där han kommer att försöka typ rusa mot den. Om han hoppar upp där nerifrån, vilket... Jag kan inte förstå riktigt varför han inte dör eftersom jag gör det när jag hoppar ner där. Men ska vi se om vi kan få en riktigt spännande, eller i det här fallet sprängande upplevelse. När vi får in sista träffen, sista bomben är exploderad. The River heter väl sista kortet i poker som man lägger. No, you really beaten me this time, Mario. I can't stand losing to you. Men det får du allt stå ut med. My troops, worthless. They've turned over all the power stars. What? There are 120 in all. Jajamän, tittarna ser dem på skärmen. Och du kommer inte mer få... Du har snott stjärnorna för sista gången. Rör du Peach igen så kommer jag att sparka dig där mellan benen. Bowser löses upp
i en stor stjärna. En Grand Star. Det här är väl inte Super Mario Galaxy 2. Det är ju Super Mario 64 vi spelar. Och med all våran kraft som vi har uppbårat i cirkeln hoppar vi in i den! Och vi får en wingcap. Varför kunde det inte blivit så här varje gång jag tog en vanlig Power Star i de tidigare världarna? Nåväl, vi får i alla fall betalt för vår ansträngning att ta oss till Bowser och besegra honom. Vi flyger iväg med stjärnglittret efter oss och får en mer stjärnklar syn på livet när vi flyger bort från den svarta, mörka och lila himlen. Vilka färger man nu kan tolka att det är. Till det ljusa, blåa och vita och positiva. Vi har vatten i slottets vallgrav. Vingarna försvinner. Den stora stjärnan har fyllt sitt syfte. Mario tittar upp mot himlen. Ser stjärnan som smälter in med bilden av Peach i glaset. Och det var tydligen ingen annan än just Peach som var fångad i den där stjärnan. Ja, Bowsers kreativitet upphör aldrig att förvåna mig. Kan verkligen förvåna henne kan man säga. Men han var ju tvungen att ta till fånga henne på något sätt, antar jag. Han kunde liksom inte spärra in henne i en fängelsehåla, så det hade blivit lite grann mer som andra spel, men ändå kreativt får jag säga att fånga henne i en stjärna. Hej Peach, jag har samlat alla 120 stjärnorna. Jag tar av mig min hatt för dig. Jag har väntat på det här ögonblicket så länge att jag ska få stå och titta in i dina blåa ögon och se dina blåa örhängen. Som väl man också kan se som ögon, som de blåa fåglarna. När örhängena tittar in i mig, när du vänder på huvudet och jag tittar också in i dem. Vad är det för speciellt du ska göra för mig? Precis som i Mario World, kanske i något annat spel också, får Mario en puss på näsan. Varför inte på munnen? Är det så svårt att pussa honom där för att han har mustaschen där eller vad? Mario har i alla fall blir i alla fall sådär lycklig. Here we go! Och vi får våran tårta. Men the cake is a lie. Nej, jag skojar bara. Man får väl tro att Peach är ärlig. För vi får en tårta som hon lovade i sitt brev. Vi kommer äta och bli tjocka tillsammans. Och få lyssna till den här underbara slutmusikalen. Förmodligen en av de bästa någonsin. Fåglarna flyger iväg. Livet är underbart. De flyger iväg till solsidan. Och har det gött. Och jag kommer faktiskt att lämna er här nu med den här underbara musiken som jag får gåshud av. Och tackar så mycket för att ni har kollat på den här Let's Playen. Det var verkligen underbart att göra. Så ses vi i min nästa Let's Play som kommer upp. Så ni får ha det bättre än bäst. Ni är helt underbara allihopa. Ha det gött. Hej då.
Thank you so much for to playing my game.